har vi en get som står ute på fältet och tokspanar ute i kanten. Så någonting tittar de på. Det kan ju vara räv eller räv. Det kan ju vara bocken. Så jag tänkte vi provar de olika lätena. Och då är det egentligen tre läten. Det ena är kiddet lockar på geten. Och det brukar man använda för att få hit geten. Och då hoppas man att bocken ska hänga på. Mm. Det kan ju vara att de inte svarar på stresslätet eller ångestlätet. Kan man prova det? Eller kan man börja med det att geten kommer smygande sin. Och så hänger bocken på, så får man en lugn och försiktig liksom. Sen har vi ju nästa läte. Vi ska gå igenom dem. Då är det stresslätet. Det är när bocken jagar geten. Och sen... Och då vill man då få ut en till bock. Ja, och det han ska tro då, det är att någon är in och jagar hans en get i hans område. Och sen stress eller ångest är det sista. Då är det liksom hårt pressad get av en bock. Och då ska han tänka, nu jäklar liksom med någon här. Det första vi testar, det är ju killingen. Och då trycker man bara försiktigt på. Där kan räven komma på ibland också, som har lärt sig det här. Så man ska vara med på räv när... Så vi får någon reaktion där ute. Jag står och tittar hit. Då tar vi nästa läte då, bara för att testa. Då är det stress. Och då trycker man... I kiddet så tryckte man ovanpå geten. Då trycker man lite snett framifrån. Och visst är det inte helt otänkbart att man står och lockar på en bock man ser där borta. Gör ljuden och sen brakar till i skogen på sidan. Det har ju hänt ganska många gånger. Så när man väljer plats så ska man gärna ha ett ställe där du har koll. Här står vi ju ganska dåligt. Ja, ditåt ja. Om vi skulle jaga. Ja. Det är ju liksom... Ja, här är ju skog direkt och man vill gärna ha lite yta så att man kan se. Och sen har vi stresslätet. Ja. Då är det liksom, då trycker man egentligen på samma sätt som vi, ångestlätet. Då trycker man på samma sätt som stress, fast lite hårdare i botten bara. Han kommer. Vart är han någonstans? Rakt ut där. I precis dörrna busken där till vänster så kommer han. Han är helt till sig. Han är helt till sig. Nu stannar han. Nu är han nära. Känns lite taskig nästan. Jaha, Oskar. Det var ju ganska kul. Det där var ju kul. Vad kom du på? 30 meter? Ja, 39 från 480. Och bara... Så stannade lite. Vad var hon? Pip. Men det såg ju, det var ju en typiskt ungboxbeteende. Mm. Bara körde på liksom. Helt opportunist.
Ja. Det här är min chans. Kunde hört, kunde hört. Ja. Och nu körde vi egentligen stress. Eller ångest. Mm. Som nästan gick i botten här tiden. Det, min erfarenhet är att det är det som funkar bäst. Mm. Jag brukar inte hålla på så mycket med de andra, utan det är den där som triggar. Mm. Det är då det är, verkar de tro att det är någon riktig action. Ja. Så att, men det var ju läckert att få se. Ja, kom det in. Var faktiskt kul. Men det där var ju en ung bock. 2 år kanske. Ja. Så att, och de är inte så klipska. Vad tänker du? Kan man locka för mycket? Jag menar, nu lockar du ju ändå från 470 meter tills den står på 39 meter. Ja, men nu stod vi och tittade i kikaren och liksom, när han stannade då kunde man vara lite försiktig, för då spanade han ju, och så tryckte man någon gång, då kom han igång igen och då blev han ju triggad av att man tryckte mer. Ja. Och sen när han var nära då får man vara försiktig, för då blir det ju väldigt tydligt var man är. Mm. Men så tittade han ju bort och funderade på att gå, och då kan man trycka en gång så att du får upp det där skottläget.